Hej och välkomna. Jag heter Magnus och jag jobbar som kommunikationsansvarig på Nyckelviksskolan. Jag ska nu under en stund här berätta om Nyckelviksskolan och dess utbildningar och vad de kan leda vidare till. Vi gör här en inflygning över Nyckelviksskolan som mycket vackert ligger högst uppe på en kulle på Lidingö, och det är ju bara en halvtimme från T-centralen i Stockholm City om man tar sig vidare med tunnelbana och buss. Vad gör vi då? Jo, om man nu vill starta sin bana inom konst, konsthantverk, arkitektur och design och så småningom i förlängningen ha ett slags kreativt yrke, så är Nyckelviksskolan ett bra ställe att börja på. Vi ligger någonstans mellan gymnasiet och högskolan. Vi ger framförallt då ettåriga högskoleförberedande utbildningar inom det här området. Och dessutom så har vi en tvåårig yrkesutbildning till något som kallas för hantverkspedagog som jag ska berätta mer om sen. Ja, skolan har funnits i 65 års tid och har alltid legat på Lidingö. Och för många decennier sedan så flyttade vi in i en gammal villa, den som ni ser där nere till höger, som heter Tallbo, och under årens lopp så har skolan utökats med fler byggnader, fler lokaler för olika slags verkstäder och ateljéer. Och allting omges av en park. Och det är väldigt mysigt, en mänsklig, charmig, härlig miljö. Vi har alltså sju olika ettåriga utbildningar, alltså 40 studieveckor. Från mitten av augusti till slutet av maj kör vi 180 undervisningsdagar och 20 självstudiedagar. Och så har vi då en yrkesutbildning som pågår under två läsår, hantverkspedagogutbildningen. Färg, form och hantverk är kanske den bredaste konstnärliga utbildningen av sitt slag i Sverige. Här har man jättemycket teckning och måleri, 54 hela undervisningsdagar under ett läsår. Det har varvat också med kortare kurser om 18 dagar i följande ämnen: trä, metall, keramik, textiltryck, grafik, skulptur, vävning och andra textila tekniker. Så det här är något som är perfekt för den villrådige, den som inte ännu har nischat sig. Ja, det är en starten på många olika vägar vidare. I regel så hittar man någonting som man fastnar för att jobba med vidare med. Kanske ett material eller så. Man hittar något slags uttryck. Bild och grafisk form är då rör sig kring grafisk formgivning, illustration, att jobba med text och bild i något slags kommunikativt syfte, också rörlig bild. De har kurser i olika, men de jobbar både för hand och i datorn helt enkelt. Olika bildbehandlings-, layout-, illustrationsprogram. Men även program som man använder till exempel när man håller på med animation. Och ja, förpackningsdesign, bokbinderi, barnboksillustration, massa olika kurser. Den här utbildningen vetter vidare mot medie- och reklamvärlden. Men man kan ju gå åt ett konstnärligt håll också. Arkitektur och design, en väldigt så här brett orienterande utbildningar inom hela formfältet.
Som alla våra utbildningar så har man teckning och måleri. På utbildningen rätt mycket skulptur. Men också kurser då i arkitektur, design, alltså designprocessen, scenografi, skiss- och presentationsteknik, textilform, trä har man också lite. Och ja, det är liksom många olika gästlärare, alla yrkesverksamma, formgivare, arkitekter, konstnärer som kommer in. Bra startpunkt om du vill vidare mot arkitektur, inredning, industridesign, produktformgivning. Ja, du kan gå vidare åt många olika håll. Likaså kan man gå vidare åt de här hållen om man väljer träform och design. Skillnaden mot arkitektur och design är att man väljer att jobba huvudsakligen i trä. Med, ja, förstås kurser i skulptur och teckning och måleri också. Här kanske man har en större tyngdpunkt på möbelformgivning, men man jobbar på många olika sätt. Rent konstnärligt undersökande, man jobbar även med rummet till exempel. Ja, kanonutbildning. Sen har vi ju metallformgivning. Och det är ju kurser i allt från det lilla silversmides, mycket konst, olika workshops, även som liksom försöker frigöra sig från materialet och blanda olika material. Också svetsning, produktdesign, även kurser, digitala verktyg. Man jobbar med 3D-modulering. Ni ser de här 3D-skrivarna på en bild. Kanske också för att skriva ut något och ta det vidare, att till exempel gjuta med i metall. Ja, mångsidig spännande utbildning som dels leder vidare mot silver, guldsmide, smyckekonst, men också kan leda vidare till industridesign till exempel. Keramisk form, där har vi ju inte bara brukskeramik, vilket är saker man dricker ur och äter på och så. Utan det här är ju liksom en väldigt konstnärligt experimentell utbildning där man har stor frihet att jobba och hitta sitt uttryck. På keramisk form så lär man sig alla de här grundläggande teknikerna, ringling, tumning, drejning, glasyr, bränning. De har en längre kurs i offentlig gestaltning eller offentlig konst som man ofta hittar i keramiska material. Här ingår ju också mosaik, kakel, klinker. De får också nosa lite på att blåsa glas under någon dag i en studioglashytta. Ja. Om man är intresserad av form så är det här ett kanonbra ställe att börja på. Textilform, där möter du också textila material på ungefär samma sätt som i keramisk form. På bred front med många olika liksom, nedslag och infallsvinklar. Det kan röra sig om textiltryck som är någon slags grund. Även vävning. Man bygger upp textilier genom vävning. Men man kan ju också bygga saker vidare. Liksom. Ni ser en bild här nere till höger och de här stora klockorna nästan. De är vävda. Det kan också veta vidare mot scenografi, kostym. I förlängningen då om man vill jobba inom teater, tv, filmproduktion och sådana saker. Så är det här en bra startpunkt. Men man kanske också vill gå vidare inom mode eller kläddesign. Då är det här också ett bra sätt att liksom börja. De har också ett större textilprojekt som för samman olika ämnen där man liksom har stor frihet att undersöka vad man vill göra.
slutligen då här en 2-årig yrkesutbildning till något som heter hantverkspedagog. Och hantverkspedagoger jobbar med konst och hantverk i en social kontext. Alltså ute i samhället där det finns behov av en utvecklande daglig verksamhet, behov av rehabilitering. Hantverkspedagoger jobbar till exempel inom äldrevård, inom daglig verksamhet för funktionsnedsatta, förskola, fritidsverksamhet, kvinnojourer, rättspsykiatri. Man kan också finna hantverkspedagoger inom museiverksamhet där det ofta då också finns en ateljé med liksom verksamhet, till exempel för barn. Även inom kriminalvården. Under hantverkspedagogutbildningen har man alla de här konst- och hantverksämnena som man har på Färgform och hantverk. Men hantverkspedagoger lär ju sig det här också för att kunna handleda andra. Man har handledarövningar, man har teoretisk undervisning i hantverkspedagogik som omfattar pedagogik, socialt arbete, psykologi, även yrkespraktik. En matig utbildning. Vi har alltså nästan 200 studerande på vår skola årligen. Många lärare, alla då deltidsanställda och samtidigt yrkesverksamma konstnärer, konsthantverkare, formgivare och arkitekter. Ja, lite olika arbeten som våra studerande har gjort. Det är armatur i lampor som är gjorda i textilform i vävning. Det är stolar, det är konstföremål i metall, keramik, skulptur, etc. Det är konstruerade stolar. Vi jobbar väldigt praktiskt. Vi jobbar i ateljéer och verkstäder. Och den teoretiska delen av undervisningen, den är så invävd i undervisningen. Så ja, den märker man knappt av. Vi jobbar i grupp väldigt mycket. Alltså tillsammans, nära varandra. Har ofta genomgångar då efter en uppgift tillsammans. Väl värt att poängtera att vi kör ett och samma ämne, en kurs, 18 dagar i sträck. Stor skillnad mot gymnasiet där man kan få pressa in ett estetiskt ämne i en dubbel lektion. Så här får man mycket mer tid och fokus. Ja. Som ni ser i olika verkstäder och ateljéer. Och våra studerande går ju vidare. I regel till olika konsthögskolor, framförallt designhögskolor, arkitekthögskolor, både i Sverige och i andra länder. Och våra utbildningar leder ju förlängning vidare till en lång rad olika yrken. Ja, det här är ju från den tiden under våren då man hade distansundervisning och skickade hem alla elever och körde via Teams. Och då fick de ju helt enkelt jobba hemifrån. Kolla in till exempel Nacho Chips-skulpturen där uppe. Vi måste ta ut en studieavgift på 16 000 kronor per termin. Allt material är dock inbakat i detta. Det kan man ta lån för via CSN också. Om du går de ettåriga utbildningarna, tänk på att du tar studiemedel av samma kvot som folkhögskola, komvux, alltså inte från högskola och universitet. Ja, lite teckning och måleri och grafik från Färgform och hantverk. Ja, i slutet av januari så kommer ny information om att söka till våra utbildningar för läsåret
2021-2022. Från och med mitten av mars så kan man lägga upp sina ansökningar och ladda upp arbetsprover. Hela vägen fram till måndag den 17 maj klockan 23.59. Och sen så har vi då antagningsarbete under en intensiv vecka i början av juni, och så skickas antagningsbesked ut i mitten av juni 2021. Och det kan vara du som sitter i parken på Nyckelviksskolan